Vi vill ha hit custom-motorcyklar, race-motorcyklar, race-puttar. Unga människor som tror att de är odödliga. När man tar körkort så tror man att man kan köra. Men det är mycket mer än så. På banan märker man att man är långt ifrån att man kan allting. Utan det är många moment som man inte lär sig på gatan, som man lär sig på banan. Inte bara sätta sig på motorcykeln och växla och styra. Det är faktiskt mer än så. Man ska kunna hantera sin motorcykel, man ska kunna handskas med den. I alla olika situationer. Sen gäller det ju att försöka få deltagarna att inte vilja köra för fort. För då kan man inte lära sig någonting. Att man kan få kanske gasa lite mer än vad man gör på en allmän väg under säkra former. Och här är ett jättebra grepp i vägbanan så det, man kan köra betydligt fortare än ute på vägen. Och det är lagligt här. När man går i körskolan så lär man sig sitta på motorcykeln och trafikreglerna. Blicken pratar man om. Men här tränar vi på det och kan träna utan risk att få möte eller grus i en kurva eller något sånt där. Jag har en Ducati Supersport S 939 precis inköpt nu så att bra sätt att lära känna sin hoj också. Jag har ju en Harley, alltså en fatboy. Jag är liksom bland ett havet av sporthojar, men det funkar bra. Nu har jag kört första passet här. Jättekul, fått känna på lite farter och så, och kurvor och fick släpp i någon kurva och så. Men det känns bra, det gör det. Man har en instruktör som kör runt med gruppen på banan. Och sen så efter vi har haft vår körning då så har vi feedback efteråt så man får personlig feedback på vad man behöver själv öva på. Ibland vill man kanske inte höra. Man tror att man kör prickfritt bra men så ofta är det alltid någonting som kan förbättras. Så är det. Det känns jättebra att få feedback därför att det är ju mycket därför man är här. Att de verkligen ska liksom vara på en. Oavsett vad för hoj man kör så är det ett sätt att lära känna sin hoj och utveckla sin körförmåga. Man lär sig riktigt var gränserna finns. Alltså man kan ju pressa den betydligt mer än vad man gör på gata. Jag är egentligen helt grön på detta. Och får i ärlighetens namn erkänna att jag hade överskattat mig själv lite grann. Alltså efter att ha kört knix och avrostning med folk som kör ganska långsamt tänkte jag att fan, jag är ändå rätt snabb. Visst, inte riktigt hur snabb jag är, men sen här insåg jag att shit, jag är ju helt kass. Jag har inte en chans att hänga med de som faktiskt kan köra hoj. Det vi har övat på i steg 1 i BKK, det är ju motstyrning. Och jag har ju tänkt att fan, jag kan ju motstyrning, men det är klart jag vet vad det är. Och sen insåg jag att jag fortfarande inte kunde det alls så mycket som jag trodde. Och det var rätt frustrerande faktiskt. Efter lunch så gick det jättedåligt. Alltså jag bara så här, vad fan håller jag på? Men jag lär mig ingenting. Men sen taggade jag ner lite grann på de sista två passen. Och sista passet så var det bara som, då klickade jag någonting till. Och det bara flöt och det gick så sjukt bra. Det var helt fantastisk känsla. Så jag... alltså det, passet var ju en kvart långt, det kändes som 3 minuter. Underbart. Alla måste prova det här alltså. Absolut, det är jättekul. Jag lovar en dag i lycka.